Jag sitter och läser en text som publicerades för 2 timmar sedan där man pratar om Snapchats problem. Man har haft ett tillförlitlighetsproblem. Tjänsten har åkt upp och ner under eftermiddagen och kvällen här amerikansk tid. Det kan man ju tycka kanske inte är så viktigt på en tjänst där bilder och filmer ändå är tänkta att försvinna omedelbart när man har tittat på dem. Men tydligen så är det här jätteviktigt. En försvarlig andel av deras 173 miljoner användare verkar tycka att det här har varit en nära döden upplevelse. Och då är kanske min första spontana tanke så här, men gud vad bortskämda de är. Alltså Snapchat kan man väl både ha och mista ett par timmar kan man tänka. Och sen så slår det mig att jag satt precis själv ett par timmar ytterligare tidigare på flygplanet mellan Köpenhamn och New York och var jätteirriterad på att det internet som vanligtvis brukar fungera ganska hyfsat numera där uppe inte fungerade alls idag. Eller rättare sagt, det var fruktansvärt dåligt. Och då är det lite grann så här, men vänta här nu, vad fan begär jag? Jag satt faktiskt 36 000 fot upp i luften, alltså 12 000 meter upp i luften i en stålfågel och var irriterad över att jag inte kunde jobba, att internet inte fungerade. Hur bortskämd är jag liksom? Och så kan man å ena sidan se det, att vi har lyft liksom den här tröskeln för vilka krav vi ställer och vad vi tycker att vi kan förvänta oss av den här ständiga tillgången till internet. Jag måste säga att jag tror inte att det finns en Snapchat-användare som har svårt att frivilligt avstå Snapchat i 2 timmar. Lika lite som att det är omöjligt för mig att avsätta 8 timmar utan internet och sitta och läsa en bok istället, även om min fru tvivlar på det. Men så är det, jag kan det. Men då vill jag välja det själv. När det tas ifrån mig, när någonting som jag har kommit att förvänta mig tas ifrån mig, så blir det liksom, då blir det surt. Och det tror jag vi behöver ta med oss, att det finns en förväntansbild på det här. Men vi behöver också ta med oss hur inbäddat internet är i samhället idag och har varit i ganska många år. Jag minns så tydligt när det var upproren i egyptiska våren eller arabiska våren i Tunisien och Egypten, och när den egyptiska regimen fick för sig att man skulle försöka kväsa den här motståndsrörelsen som ju använde sociala medier för att kommunicera och sådär. Man skulle kväsa dem genom att stänga av internet helt enkelt. Så att man klippte liksom internet vid den egyptiska gränsen så här. Och det kunde man se jättetydligt när man tittade på nätkartor hur det liksom helt plötsligt blev ett svart hål runt Egypten. Och det tyckte de ju var listigt, för då kunde ju folk inte twittra längre. Men problemet var att deras börs, den störtdök, för att hela aktiemarknaden och hela börsen var ju så integrerad med internet, så att när man stängde den kranen så var det så mycket tjänster som slutade fungera så man kunde inte handla på börsen längre och sådär. En oväntad effekt av det var ju också att det svenska handbollslandslaget, deras yttre kommunikationstjänst, jag tror till och med deras intranät, det bara dog. För att det visar sig att det av någon outgrundlig anledning låg på en server i Egypten. Och så där hänger det ihop över landsgränser och över kulturer och över demokrati och diktatur och så vidare. Så är interneten en bärande integrerad del. Åtminstone om de har haft det. Jag menar, ett land som Nordkorea kanske kan hanka sig fram hjälpligt utan att ha tillgång till internet. Men då är det för att man aldrig har haft det och inte byggt in sig i det där. Och det här, någonstans så börjar då den här tanken med bortskämdheten och sen så slutar den med självklarheten och det givna. Om man är sån här prepper som samlar konservburkar i källaren och väntar på att tredje världskriget ska komma, så tycker man ju naturligtvis att det här är hemskt, att vi är så sårbara och så beroende av internet som vi är. Men vi är ju beroende av ström också. Vi är ännu mer beroende av att elen ska fungera. Och det är på många sätt ett mycket mer sårbart system. För att om elen försvinner så kan du inte liksom helt plötsligt byta till att köra över mobilnätet istället. Och så. Utan om elen försvinner så klarar du dig ett tag på din lilla egna generator, men sen är det ju kört, va? Eller vattnet, så otroligt beroende vi är av att avlopp och framförallt dricksvatten ska fungera. Och det ser vi ju så fort det är problem i en ort, man har problem med vattenkvaliteten och man måste koka vatten. Så alltså, otroligt svårt och jobbigt det där blir.
Så att vi får nog bara konstatera att vi har ett ömtåligt samhälle, och så får vi jobba på en robusthet i vårt internet så att det alltid är tillförlitligt. En ökad tillgänglighet, att vi alltid ser till att ha det där internetet där. En ökad kvalitet på de tjänster som vi använder oss av, så att de funkar. Att inte Snapchat går ner, helt enkelt. Ja, det där får vi klura lite grann på. Men jag tror också vi kan göra så här, att vi tittar oss omkring i samhället, i vår vardag, och funderar på hur många saker det är som vi inte tänker på är beroende av internet. Hur är det med parkeringsautomaten, trafikljusen, bankomaten? Vad händer med de elementen om inte internet funkar? Så lite så, oro för sårbarheten, men också lite tankar på självklarheten. Okej? Okay?